Hej. Hej. Hur med dig? Det är bra, själva. Jo, det är bra. Har du haft en bra sommar? Ja, det har jag. Mest varit på landet och ja, med Alva och dem lite också. Du då? Jo, men ja, det har varit bra. Ja, du är fin, eller jag menar typ somrig. Tack, du är med. Leon, kom i badar! Ja, jag ska... Ja, såklart, gå till... Justine, häng med, du kommer gilla henne. Nej, jag lovar min mamma igen, men ja, vi ses. Calling, no answer.